En av de vanligaste frågorna vi får, det är hur får jag min hund till att hålla kontakt med mig? Känner ni igen er frustrationen och vill ni att det ska se ut så här istället? Häng då kvar efter introt och hör hur vi tänker kring kontakt och varför kopplet kan vara ert största problem för att få en bra kontakt till er hund. En hunds kontakt till oss kan delas upp i två saker. Dels den spontana kontakten, alltså hundens egna vilja till att vilja titta på oss när vi gör någonting. Som ni kan se här när Lina går med Elva. Och medan hon går ser ni hur fint hon slänger upp blicken och tittar på Lina. Vad gör vi nu? Vad ska vi nu? Men den andra delen av kontakt är den påkallade kontakten. Alltså när vi ger hunden ett ljud eller ett kommando som innebär titta på mig. Som ni såg i introt och som ni ser i den här situationen. För att lyckas få en bra kontakt med sin hund behöver vi bägge de här delarna och i det här klippet kommer vi gå igenom hur ni ska tänka för att hamna rätt. Första förutsättningen för att lyckas få en bra kontakt till sin hund är att man har en någorlunda bra relation till sin hund. Är den helt vild och galen och inte bara säger om er överhuvudtaget och ni bara är dess bajsplockare och godismaskiner och personliga rastare finns det ingen anledning för den till att hålla kontakt med er. Men har ni någorlunda en bra relation eller i alla fall början till en bra relation, då är det fullt möjligt att få till en bra kontakt också. Hur ni nu har en bra relation har vi gjort massor med klipp med som kommer vara länkat till i beskrivningen här under, så det kommer vi inte gå in så mycket mer på i dagens klipp. Om vi börjar med spontan kontakt så skulle jag vilja säga att majoriteten av alla hundförare förstör alla förutsättningar för att få en spontan kontakt med sättet de använder sitt koppel. Om vi tittar på det här klippet och ser Lina gå med Elva så ser vi en hund som går ett koppel som är mer eller mindre hela tiden spänt. Och här ser det oftast ut för de allra flesta. Vi ser här är det halvspänt och vi ser här när hon släpper ut så är det helspänt. Och hunden går och spänner i kopplet hela tiden även om den kanske inte direkt drar i det. Det vi ser här vad som händer när Lina stannar och hunden kommer lite närmare så blir kopplet slakt. Och om ni sätter er på en parkbänk och tittar på folk så kommer ni se hur många som snabbt då vevar upp kopplet för att ha det spänt igen. Och varför gör man så? Tänk efter. Gör ni så? Gör andra så? Titta på folk så lovar att ni kommer att se det att så fort någon har ett koppel som blir slakt av sig själv så är de snabbt där till att vira upp det så de får det spänt igen. Och det är för att det känns tryggt. När kopplet är någorlunda spänt så känner jag exakt var jag har hunden. Den kan inte ta en accelerationssträcka och välta mig utan jag vet precis var den är och vad den vill. Vad är då nackdelen med det och vad har det med kontakten att göra? Jo, om vi vänder på myntet, om vi hela tiden i kopplet känner var hunden är, då känner den ju hela tiden var vi är. Jag lovar er, den känner om ni är stressade, om ni har bråttom, om ni är på bra humör den dagen, den vet exakt var ni är och vad ni gör på sättet som ni håller den i kopplet när det är spänt. Och då kommer frågan, varför ska den hunden ha någon form av koll på er och varför ska den ha någon form av spontan kontakt när den hela tiden känner precis vad ni är, vad ni vill och vad ni gör. Och just det här kan också bevisas då många upplever att de har mycket bättre kontakt med hunden när den är lös. Och det är för att du har den inte navelsträngen, du har den inte den fysiska kontakten med oss utan du måste den anstränga sig för att hålla koll på oss. Detta har lett till ganska många som förespråkar om att all träning ska vara med lös hund och det är väldigt populärt att göra det för tillfället. Men så funkar det inte i praktiken. Bor ni i stan eller ett villaområde kan ni inte förlita er på att ha hunden lös hela tiden utan ni måste lära er grunden i hur man har den i koppel. Hur gör vi istället? Jo, vi går med hunden lös i koppel. Om hunden lös i koppel innebär att jag har hunden på min vänstra sida när jag jobbar med den. Om jag går fot med den till exempel. Jag har kopplet i min högra hand som vi ser Lina här. Och jag har en så lång och fin båge jag bara kan ha utan att jag eller hunden trasslar in oss i den. Går jag sen fot så får hunden gå 25 cm fram, 25 cm bak eller 25 cm ut från mig. Och i det området får den jobba fritt så länge den har koll på oss och då har vi ett slags fint koppel och då kommer också den spontana kontakten. Går den ut ifrån det så har vi gjort andra klipp när vi tränar fot men det som händer då är att när den går ut från det så tänder vi ett rött ljus för att sen berömma ett grönt när den lystrar till oss. Detta gäller även om vi går med den lös i kopplet på kissarundan att den inte går fot utan att den ska vara ute och snusa och göra sitt. Då får den gå så länge kopplet är slakt. Så får den gå hur den vill
Men så länge den inte får gå i ett spänt koppel så kommer det att finnas mycket mer vilja av den till att hålla kontakt med oss. Tänk också på att ni inte ersätter kopplet med andra sorters av navelsträngar genom att gå och säga kom här eller peta på den hela tiden, för att det har exakt samma effekt. Då rör ni hunden hela tiden eller låter till hunden hela tiden, så den hör var ni är, känner var ni är och inte har något behov av att av sig själv ha koll på er. Och innan vi går vidare till påkallad kontakt vill jag bara be om en liten tjänst som bara tar en enda sekund. Gå ner och gilla det här klippet. Vi uppskattar det jättemycket då fler har möjlighet att se det och vi tycker det blir ännu roligare att göra klipp till. Vi har även i gångna veckan passerat 1000 prenumeranter, vilket vi är jätteglada för och jättetacksamma till alla som väljer att följa oss. Nästa steg är den påkallade kontakten. Och här måste vi ta isär ett feltänk som ganska många har med kontakt. Det är att man tror att kontakt handlar bara om grönt ljus och kärlek och hundens vilja att vara spontan mot oss och spontan i kontakten mot oss. Det handlar lika mycket om att vi kräver kontakt. Kontakt är för oss ett kommando, precis som sitt, kom hit, stanna. Så om jag säger till min hund att titta på mig så kommer jag kräva att den tittar på mig och jag berömmer och ger den betalt med mitt beröm för det. Till exempel ser vi Lina här när hon lämnar en vovve som börjar bli ofokuserad och tittar på annat. Hon gör sitt kontaktläte som i det här fallet är ett smackande ljud. Den tittar inte på henne och ignorerar det, varpå det kommer en direkt tillsägelse, precis som om den hade gått upp. Och så fort den tittar på oss så får den beröm. Och nu ser ni här efteråt, nästa gång hon smackar, nästa gång hon gör ljudet, då är kontakten där direkt och då är berömmet där direkt. Så tänk efter. Innan ni smackar så hundens namn, oavsett vad ni gör för att få en påkallad kontakt, tänk efter först. Vad gör jag om den inte lyssnar på mig? Tjata aldrig på hunden. Upprepa aldrig kommandot, för att det kommer bara leda till att den hör var ni är, den har koll på er och den blir ännu mindre benägen till att ta kontakt med er. När den väl gör det så tveka inte med berömmet, för att här är nästa fel många gör. Det är väl när den tittar på oss så vill vi istället titta på den och säga tittar du? Och så berömma efteråt. Och det gör ju att när jag tittar ner på den för att se om den tittar på mig, då kommer den bara se två stirrande ögon och direkt titta bort. Det måste komma direkt. Hundens namn eller vad ni nu säger, eller som jag säger, och direkt efter beröm. Bra, duktig, fin. Så vänta inte, utan tro på att den kommer att titta. Var beredda på att agera om den inte gör det. Och beröm omedelbart efter kontaktlätet eller efter det röda ljuset. Gör ni det här rätt så kommer ni ha en hund som kommer att söka mer spontan kontakt med er. Och ni kommer framförallt alltid ha möjligheten att själva påkalla dess uppmärksamhet och få kontakt med den. Hur stort det röda och gröna ljuset ska vara beror såklart på hunden. Och det går vi igenom i det här klippet. Titta gärna på det så kommer ni ha bättre förståelse för vad jag pratar om. Undrar ni vad det är som har gnytt runt mina fötter när jag har filmat idag, så är det lilla Java som fick vara med här i sena kvällsfilmningen. Tack för att ni har tittat.